Hittills har laget fått 7 spelare från NHL. Och Näslund och Sundström kommer senare. Lägg då till Alexander Sten och comebackande Per Svartvadet. Och tänk när Foppa blir frisk. Ja, men det finns andra lag än Modo. Ett av dem som vi har sorterat ut som möjliga vinnare är det lag som finns i Jönköping. Johan Davidsson har fått ordning på frisyren och öronsnäckan sitter på plats. Han ska få snacka med hockey med oss lite senare. Tillsammans med Linköpings lagkapten Thomas Johansson som också anses som ett av de tuffare lagen i år. Och så har vi ju gänget ifrån Göteborg där Pebben blir allt långhårigare och allt tuffare. Och en cool tröja har han också. Du, om vi börjar snacka Modo, Per-Johan, hur ser du på det laget i år? Ja, de blir ju riktigt, riktigt bra. Det får man ju säga, men det ska spelas om också. Om du ska hitta någon svaghet i det laget, vad skulle det vara? Ja, det finns nog inte så många tror jag, men jag tror att det finns flera lag som blir lika bra. Frölunda? Ja, jag tycker Frölunda är ett av dem. Vi ska snacka Frölunda med Pebben senare. Vi ska snacka Modo med Thomas. Foppa, hur bra är han idag? Ja, Foppa han är en fantastisk hockeyspelare. Han har väl haft lite problem med skador den senaste tiden som kanske har dragit ner hans höga kapacitet. Men för han var frisk ett tag så tror jag att han hittar tillbaka till den och då blir han oerhört livsfarlig lite sen. Modo är ett helt nytt lag i år med mycket spelare som i sig känner varandra. Men hur lång tid tar det att spela ihop ett hockeylag? Ja, det går nog inte bara över några träningar utan det kan nog ta ganska lång tid. Det beror lite på vad man har för karaktär i laget. Men det kan bli tufft för dem i alla fall fram till jul att få ihop och få alla bitar på rätt plats så alla ska veta vad de ska göra. Mycket NHL-spelare i Modo. Lite mindre i Johan Davidssons HV71 som inte har värvat så himla många NHL-spelare utan har ett ganska eget lag. Tjernqvist har kommit tillbaka. Johan, vad är det för skillnad på er elitseriespelare och NHL-spelarna? Ja, vi har väl kanske inte riktigt samma höga status som NHL-spelarna har då. Och det säger ju sig själv, spelar man i världens bästa liga så får man ju lite högre status. Så att det har vi ju mot oss då kanske. Men å andra sidan har vi mer att vinna och vi har en väldigt stor lust att slå de här killarna så att jag tycker nog mer att det är Pebbens starka överkropp här bild som skrämmer mer än de flesta NHL-proffsen. Ja, det är bra Johan. Om vi tittar och snackar om HV då, om mästarna. Om du jämför er med det lag som vann i fjol, vad säger du då? Jag tycker vi är lite starkare på pappret faktiskt. Vi har ett ännu bredare lag än vad vi hade förra året. Vi är väldigt många som slåss om platserna i laget och jag hoppas att om alla drar sitt lass så kan det bli minst lika bra. Aftonbladet skriver mycket hockey. TV-sporten snackar mycket hockey. Mats Wennerholm har varit flitigt igång och rankat Linköping som det bästa laget de ska vinna elitserien i år. Hur är det att vara favorit? Ja, det är Wennerholm som tycker att vi är favoriter. Ja, men självklart så blir det ett extra tryck på oss, det blir det absolut. Men jag tror inte vi inom laget funderar inte på som att det skulle vara någon favorit. Det finns så många andra bra lag som är med och slåss där uppe. Så att vi är ett av de lagarna som har ett bra lag på pappret och ser bra ut här på förhand. Så vi ska spela om det. Om vi tittar på den här skylten som vi lägger ut så har ni de nyförvärv som Linköping har skaffat i år. Christian Huselius, Brandon Morrison, Mike Knobel och Henrik Talinder kommer allihopa ifrån NHL. Vad förväntar du dig av de här två transatlanterna, Thomas? Ja, jag förväntar mig hårt jobb, precis som alla andra i Linköping, att vi jobbar stenhårt varje match. Och det är de kraven jag har på dem och jag tror att det är de kraven de kommer känna efter ett tag också. Att här gäller det att ligga i, för elitserien är ganska tuff att spela i. På tisdag började för Linköping och för Per-Johan Axelssons Frölunda. Du, vad känner du inför premiärmatchen i övermorgon, Pebben? Det ska bli otroligt kul. Det måste jag säga, att komma in för första Skandinavien med. Det var länge sedan nu. Speciellt mot Linköping då, som har ett otroligt bra lag. Mm. Hur är den känslan? Att komma in i Skandinavien? Mm. Ja, den är underbar. 12 000 skrikande göteborgare är alltid kul att höra på. Per-Johan, du är ett av de nyförvärv som Frölunda har skaffat i år. Det här är de andra. Det är Samuel Paulsson, det är Christian Bäckman och sen så kommer väl Alfredsson lite senare än vad ni gör. Vad känner du inför att spela i elitserien igen?
Jag tycker det ska bli otroligt kul. Det var 7 år sedan sist nu och det är lite sedan en mycket bra hockeyliga. Och det gäller att vara på hugget. Ja, det har du helt rätt i. Hur kommer ni att lira hockey då? Ja du, offensivt hoppas jag. Kul hockey att se på ska det bli. Ja, det snackas om att ni har ett tungt lag att möta. Vad känner du inför ett sånt påstående? Ja, jag vet inte om vi är så mycket tyngre än andra, men kanske kommer gå tillbaka till det vilda västern som Frölunda är kända för. Ja, det är bra. Pebben i Göteborg, Thomas här i Linköping och Johan i nere i Jönköping. Johan, bara en kort fråga, vi ska avrunda. Tiden går så förbannat snabbt. Men vad gör du 21.30 imorgon? 21.30 imorgon, då är det väl match då va? Nej, den borde vara slut. Okej, okay. Då kollar jag på Sportspegeln. Ja, då har du stora problem för den sänds just nu. Men hockeykväll kan du kolla på. Okej. Okay. Ja, tack för idag grabbar, tack så mycket Thomas. Det händer mycket grejer i elitserien i hockey. Det är svettigt både här och det kommer vara svettigt imorgon. Det har hänt andra grejer, Marie. Ja, det är verkligen jättejobbigt om man får fel svar på sina frågor. Det har ryktats länge att Mika Kiprosov ska vakta Timrås mål i årets elitserie. Nu är parterna överens enligt Timrås sportchef Kent Norberg. En hyfsad förstärkning, det minns säkert World Cup och Finland i finalen.